Välkommen till en ny video. Jag skulle bara säga att snart åker vi till Stockholm. Vi är i Örnsköldsvik. Vi ska åka bil och det tar 6 timmar. Så ja, och prenumerera och subscribe gärna. Och det här är min kompis. Den här har jag åkt med hela min liv typ. Och ja, och idag så ska jag bara säga det här. Och ja, hej då mina fans, och snälla prenumerera och subscribe.